Vi kör på tre. Yes, nu kör vi. Då kör vi. Nästa patient. Fru Larsson. Fru Larsson. Vi ska ta en till bild. Om du kan lägga handen så här. Så innan vi börjar så tänkte jag att du skulle få trycka fingret på. Så, nästa patient. Axel. Tillbaka till receptionen. Ja, jag ska ta upp det här med läkaren.